siffror på. Det var inte så länge sedan vi gjorde en utveckling här i FN. Och får vi se här nu. 2 miljarder. Miljarder? 2 miljarder. Vad finns det på vår jord? Det är sant. Det är sant. Alltså jag har känt att det är väldigt tungt här va? Det är något annat som börjar Kina, så heter jag. Det här är det tungt. Det här är många. Vad menar du när du säger... Ja, tror ni att vi vågar ge den till Mr. Fnatt?